Idag tittar vi på dykplatsen Slägge som ligger uppe i Lysekil. Man kan antingen köra av vid Torp och så kör man och tar färjan över Gullmarsfjorden, eller så kör man runt hela Gullmarsfjorden. Jag kommer att lägga en GPS-punkt i beskrivningen så att ni hittar enkelt. Sen kör man igenom Lysekil, förbi hotell Lysekil här till höger. Sen kommer man till Dive Team på vänstersidan. Och så svänger man av vid kiosken här och så följer man havsbandet bort till en liten parkering. Jag tror det är Easy Park som har den man kan betala. Och dyka på det här stället är superenkelt. Man hoppar i från bryggan här och så följer man med väggen på vänstersidan bortåt och så väggen på högersidan tillbaks. Det ligger en tvättlina dragen till bryggan så det är lätt att hitta tillbaks. Det ligger också ett rör här ute ungefär rakt fram så man kan följa på djupet och så tar man väggen tillbaks. Mycket trevlig dykplats.